position inför andra halvan utav kvalet via seger i den här matchen. Här kommer hörnan. Och det är skott från Florén och det är 1-0 Motala. Den sitter där i nättaket och Filip Florén är i en makalös målform. Det är en utav straffarna. Men att... Ja, titta! Här kommer ju 2-0 och det är väl Florén igen. Nej, det är inte. Det är Viktor Hulthammar som... Om detaljer i mötet Baltic-Ljusdal. Vad händer här då? Ska det komma mer? Westman skjuter! Och Svensson räddar. Har han bollen? Den är lös på spelfördelningen, men ni som tittar på det här vet ju hur bandy kan vara. Här kommer Vänersborg som jag tycker har höjt tempot. Och här kommer straff! Här kommer straff! Känner väl att han behöver axla det här ansvaret. I den 21 minuten för reducering. Han skjuter i mål! Sträcker näven mot Motala himlen och det är reducerat. Lyftning från Westman. Så får inte Blomqvist undan och då blir det mål. Nej, det blir inte det. Han träffar ribban. Här kommer ytterligare en attack här kring kortlinjen. Och det är mål. Hur gick det där till? Och det är skarpa protester ifrån Vänersborg, men det är jubel i Enander. Westman fortsätter att lyfta och tar den bollen vägen. Den går i mål, den studsar in i mål förbi Vänersborgs försvaret. Och Motala går ifrån. Och Gillgren avancerar på vänsterkanten. Lyfter in bollen och det blir läge. Florén och nästa skott. Av den här situationen där Florén skjuter och där det blir ett nytt läge. Ja, titta. Här blir det ju mål. Här blir det ju mål. Liukkonen. Motala leder med 3-2 och det är ordentlig kamp här. Och här har vi väl en straffsituation. Det kommer ett beslut efter Henninen som ska skjuta straff. I den 61 minuten alltså. Henninen för 4-2 Motala. Här kommer straffen. Och den sitter. Och Motala återtar tvåmålsledningen. Persson, hård passning in centralt. Vem får tag i den bollen? Det kommer till Westman och han pangar in den också. Melker Westman i en makalös form. Får väl lita på den. Vänersborg med offensivt läge. Lempinen måste göra mål och så går han ju åt fel sida.